Branta utförsbackar är ju någonting som man faktiskt kan undvika om man vill. Om man däremot är lite sugen att testa det, då är det väldigt viktigt att i grunden känna sig trygg med bromsarna och positionen på cykeln. För är det riktigt brant, då gäller det att hålla sig bakom sadeln. Verkligen hänga bakom sadeln och vara redo med ett finger på varje broms.